Ja, så kommer det äntligen ut. Jag skulle varit ut redan egentligen på eftermiddagen någon gång vid 3 eller 4 någonstans hade jag tänkt mig då, för att jag ville ju bara ut då liksom. Men sen så fick jag idén att jag skulle kanske slänga upp alla gamla matlagningsvideor, eller inte video, jag menar bilder som jag gjort och så förut. Det var ganska många där, så att det tog som väldigt tid och det bara liksom, och sen krånglade det och det kunde haka upp sig och det var alla möjliga lustiga fenomen och sådär. Så klockan 20:08 där på kyrkklockan så man kan pejla in de autoslagen där sen. Och men i alla fall så att det tog jättelång tid där och när jag skulle redigera och fixa upp den videon. Och så fick jag då, för jag hade massa videos inne i telefonen som jag fick lov att städa och sådär. Det tog lite tid allting och så att det... Men till slut gick det då, så att, men klockan var ju då så här, strax efter 7:30 innan jag kom ut, så att bättre sett än aldrig. Och då känns det att bara komma ut i friska luften. Så jag kände mig lite deg i huvudet, jag liksom bara, så man liksom, så det stod glott i skärmen hela tiden och liksom hållit på att redigera, flytta, hålla på och grejer och klippa om musik och så vidare och ljud och sånt där. Så att musiken till videon där med åtgärdsvideon som är ungefär 20 minuter lång, den musiken jag gjort själv på, jag bland annat Yamaha Genos och sen Yamaha FS30 och Technics SXG7 då, så att det är lite olika bland annat, så att men jag ska ta och åka vidare här, du tänkte så att det var så himla skönt att bara komma ut, så att jag ska ta, se vilken väg jag ska ta, jag ska åka dit och ta, så att, men ha det bäst här uppe. Vad är det med? Hej. Solen skiner jättefint här nu. Jag svängde av här lite grann när jag gjorde så. Det var inte solen bara skinner fram så att man känner sig pigg då. Ha det bra. Det var lite stunds fågelkvitt här på kvällen nu då. 14 maj. Just det, ska passa kyrklockan nu. Oj. 49 är hon i där. 1949. Det kunde vara kul att få de där 8 slagen eller något, inte. Så det blir lite ett specialklipp här med lite fåglar först då. Tranor där borta över. Det var lokstallet. Kan ta över bergen här, så fint här. Solen. Som är lite i moln nu kanske. En solig tillbakablick till ljuva minnen
i det förflutna. Tidevarv som är gångna. Dagar som skridit. Veckor som löpt och liksom månader, decennier. Fram till dessa dagar som nu sakta vandrar framåt mot framtid. Ta vara på det vackra solskenet. Var rädd om jag har det bäst. Kommer det var en brun flaska så här som någon åker tappa. Så det var glasbitar lite här var. Så jag har samlat ihop dem lite istället då. Så de ligger liksom, det var större delen av flaskan kvar där, så att jag kunde lägga det vid sidan om istället. Då, för jag har någon sån där liten påse just nu då. Så jag hamnade här. Så den här lilla kantstenen där, den har lossnat. Den ska inte ha skjutats in längre, men den låg här ute liksom. Så jag lyckas väl knuffa upp den lite grann där, för så jag får den. Det är onödigt om de kommer åka och köpa på den där. Att det ska åka på och tika där lite grann. Så lite grann. Det är som de brukar säga, det finns alltid någonting att göra här i livet. Ja, det är sant ju. Kan man säga vad fint de har gjort här. Det sitt fina färg på blommorna och... Här precis mitt mellan rondellens fina prydnad i mitten här och kyrkan och Stetova skolan alltså, och musikskolan breda, så ser man månen här nu, så att det var faktiskt väldigt vacker måne och den är väldigt ljus och fin. Ska se om jag kan lyckas. Jo, jag tänkte skulle testa med det här teleskopet igen då, liksom det här miniteleskopet som man kan sätta framför mobiltelefonen. Ska se om det går bra den här gången. Okej, jag gör ett försök nu för att se hur det här går. Jag vet inte än. Man kan justera på den här framme, jag ska se linsen här då, ska se om det. Det var till stacket då, jag ska se. Nu har vi tagit lycka, så jag vet inte den. Ska jag försöka med bara telefonen. Det är så att man inte kan hålla stilla riktigt så där, ska se. Det verkar som att det kan gå för... Fin solingång, nu försvinner solen ner bakom berget. Vi står ganska lågt, men kör på höga höjder, ska vi se. Jag testar att göra det, ska vi se. Och nu är jag inne. Nu har 9 slag. Nej, den var tung. 10 minuter kvart över den kanske. Ja, den går i alla fall ner, nu ska jag ta lite tid. Den var fint där, där på den biten. Oj, vad tyst det var kväll. Det var inte mycket bil ute idag. Just det, Melodifestivalen som håller på nu. Jag gör repris på den, tror jag. Så att jag får nog starta igång reprisen sen. För jag vill ta någon tur extra nu när du kommer ut ikväll. Så efter mycket pyssel och knopp med videorna. Så där. Mm.
på reparation. Jag har fin utsikt här när man kommer lite högre upp, så ser man Solnkapellet där och färgaffären och så vidare där. Den gamla sjukstugan som där vet jag en som bodde nere där förut. Man brukade vara hälsa på, så brukade vi sitta ute där på gräset och fika och trevligt och sånt. Så att det var... Men jag vet om andra som bor där sådär. En annan... Jag ska ta fortsätta på min tur och se. När jag klipper upp de här videorna kanske det blir en, mellan 20-30 minuter, vad vet jag. Det blir sådana som blir att dumpa och ut. Om det går att funka och sätta upp dem vet jag inte ännu då. Så får vi se. Hej så länge, ha det bäst. Ja, nu ska jag se vad klockan är då. Hon är 21.37 faktiskt. Snart 20.10 då, lördag 14 maj. 2022. Här och icka parkeringen lugnt och tyst här nu då, det är någon bil här och är liksom där, så det är ingen trafik här, det är stängt så att det, men imorgon så öppnar det, så då blir det trafiken så att, lamporna har inte hunnit tända sen här då. Över flaggstången, där är lamporna. Det är väl ett tag till. Ja, igår var det ju mycket mörkare och liksom, jag tror att det kommer tidigare då, så det började på regna och sådär, så att det var så mycket moln på himlen, så det var ju en, liksom, det var lite mörkare som sagt var det. Men om inte det var nu, kanske får ni med morgon med tur att det kanske skulle bli lite varmare och så. Får se där det. Vill bli, hoppas att det var imorgon som det behöver bli varmare och så, det var skönt. Jag ska kolla på den här väderappen sen och se hur det visar. Då säger jag tack för idag, eller jag säger tack för nu då. Oavsett när ni kollar på den här videon. Så ha det bäst och vad är de med? Hej hej!